Hey! Knack. Vem där? Abatos. Vem? Abatos pizzagubben. Nu räcker det med lackskämtet. För nu ska jag berätta som är både som är blandat skämt och saga samtidigt. Den heter Märkliga på pizzan. Det var en gång, det var ju en ung man som hette Johan Svensson. Och när han såg på reklamen, det var ju en väldigt speciell pizza. Och då han ringer in numret. Och då låter så telefonsamtalen så här. Hej och välkommen till Pizzastuff. Hur kan jag hjälpa till med? Och sen ju vem säger den där speciella pizzan den som står på räknomnen. Sen telefonsamtal. Den låter så här. Muhahahahaha. Åh, ursäkta mig. Det kostar ju 10 000 kronor. Eller jag menar 800 kronor. Men det är ju lite dyrt. Men det gör ingenting. Johan har ju mer än en 800 kronor. Så han betalar. Men det som är mäktigast än någon minut senare. Då kom en pizzabud. Och så gav pizzan till Johan. Men när han öppnade pizzakartongen, då låg ju Du har det lagt flera av läskburkar och flera av choklad. Och så är väl luktar det ju illa av stank. Luktar det som usch. Och så säger ju men jag vill inte äta den där pizzan. Jag blir lurad, säger han. Jag vill ha ju pizzan som är ju bäst, sa han. Slut. Vad tycker ni? Men det är ganska kort. Saga som är skämt. Men gilla video om ni gillar det, om ni vill. Tack för att ni tittade. Hej svejs!